Ja, nu blev det ju förlust på övertid här, men som jag sa innan till det, Robert, så matchen var inte så... Ja, det var väl typiskt genrep. Så vi struntar i den. Vad säger du istället om försäsongen sammantaget? Oj, den har varit lång. Den har varit många veckor försäsong faktiskt. Så att, men det har varit bra för oss som ganska många nya spelare. Och en hel del, och jag är ny in också. Så att, det har varit bra. Vi har lärt oss mycket på den resan. Och vi vet vad vi ska göra när vi är bra. Och vi vill förlänga de perioderna så att säga. Eller de intervallen under matchen och göra dem längre så att säga. Så att, vi vet ju när vi är bra. Så att, det gäller att göra dem längre bara. Och vi har testat det på försäsongen nu och lärt oss hur vi gör och vad vi ska göra för att vara bra såklart. Och sen vet vi väl också när det blir tokigt. Vad är det då? Vad är det ni gör när ni gör det bra? Nej, men då spelar vi ishockey. Så att det är det vi ska göra. Och när vi är lite slarviga i det spelet med puck, då blir det tokigt också. Så att vi måste ju vara fokuserade noggranna i spelet med puck. Men vi vill vara ett slag som åker skridskoåkning och spelar med puck. Så det är ett sånt ljug om man får se i serien. Hade ni någonting som du ville titta på i den här matchen eller... Som du har haft under matcherna under försäsongen som du har tittat lite extra på? Vi har ju försökt sätta spelidén då, med pressspel och puckkontroll och hög intensitets träning så att komfortzon. Så vi har väl försökt att jobba efter det varenda match. Sen är klart att vissa motståndare spelar på ett olika sätt och vissa spelar på ett olika sätt. Så det blir lite annorlunda. Men så har vi ju gjort vår försäsong utifrån vår spelidé. Så, att så har våra matcher sett ut. Så att, nej men vi är väl okej, vi tycker vi först har varit helt okej. Vi har kommit in i det bra ibland och riktigt bra ibland och mindre bra ibland. Men vi någonstans har vi gjort en okej försäsong. Vilka delar är du mest nöjd med då? Nej men just att många har fått börja resan känner jag. Som kanske nya in i det här och kommer någon kille från hockey och svenskan och kommer några killar från juniorledet och det är mycket nu. Så att just att få börja resan tror jag är viktigast för oss. Och jag tror att det var bra för oss att ha en lång försäsong också. Fått spela matcher och gnugga, träna och hålla på. Liksom. Det har varit jättebra för oss. Medan lag som kanske haft större kontinuitet på spelarsidan, de har kanske tyckt att det varit extremt lång försäsong. Men för oss har det varit bra. Jag tycker det inte har varit bra. Då. Vill du säga det? Är det någonting som ligger sömlöst på nätten över? Nej, men någonting som du tänker att det här har vi mycket kvar på. Nej, men jag tycker ju om när vi vågar spela och ta ansvar över pucken, då är det bra. Så där är de och när vi inte har gjort det, då har det inte varit bra. Så det har varit lite nyckeln för oss att våga och ta ansvar för puck. Vad tror du, när du ser en drar igång nu då, de som är vana att se Djurgården ett tag tillbaka, vad tror du kommer bli den största skillnaden som märks väldigt tydligt på isen? Jag hoppas att man ser att vi åker mycket och försöker spela och vill spela ishockey. Det är det jag hoppas. Ser man det och gör det bra, då ska man vara liksom nöjd. Och sen vill vi bibehålla närkansspelet och sådana saker. Det finns ju mycket i Henrik Eriksson, Mikael Alén, Daniel Brodin, Ville Varka, sådana typer av spelare som kanske har starka den profilen. Så den vill vi bibehålla. Men vi vill ju vara skridskointensiva och åka mycket skridskor. Men känns det som att de spelarna som redan fanns i laget då, de som är nya, de får ju alltid tänka om. Men de som var i laget, ja men kommer till nytt får man ju tänka om. Ja. Men de som var i laget och som ska byta spelsystem delvis eller helt, vad känner du, har de fått tänka om mycket? Lite säkert, såklart. Så är det ju. Det är ju inte, går inte att följa den gamla vanliga stigen liksom, utan vi har väl, implementera det här och det har varit lite nytt för dem såklart så att det, men det, då har man anpassat sig och sen har vi suttit varenda detalj ännu, nej det har vi inte gjort, det kommer ju byggas under våran resa så att säga så att, men vi vet vad vi gör när vi gör det bra, det vet vi och det har vi klart för oss och det tror jag är viktigt och ganska skönt för oss när vi kliver in i SHLs grundserie och vet att när vi gör de här grejerna då är vi bra och då är det svåra att möta och ett svårt lag att slå så att då vet vi att vi kan dominera matcher. Så att den tron har vi. Vad har varit svårast för spelarna att ta till sig då? Nej, men jag tror att spela med pucken och våga ta ansvar över pucken. Det är absolut det svåraste. För... Det låter ju annars lite basic. Nå, men spela med pucken. Ta ansvar för pucken och verkligen göra det. Och försöka spela den till varandra. Det är inte så lätt alltid. Men det är väl det som kanske är den stora utmaningen. Jag tycker ändå pressspelet och där har det funnits liksom. Men lite längre resa tror jag vi kommer göra på spelet med puck och utveckla oss under säsongen på den. Har du, man får lite känsla när du pratar nu, att du har lite mer, jag ska säga så att det inte blir fel, lite mer chans i spelet än vad Säcken vill ha.
Oj, det vet jag inte. Men det kanske ser ut så. Jag vet inte. Du säger att de ska våga och sådär. Ja, jag har inte tänkt att det ska vara chans. Utan jag skulle säga att det är kontroll då, med över puckkontroll. Så tanken är inte att vi ska chansa. Däremot att vi håller pucken inom laget. Det är jag väldigt mån om. Och jag tycker att försöker man att göra det, då är jag nöjd. Och försöker man inte göra det, då är jag missnöjd. Ungefär så då. Så att, jag kallar dem fegisar om de inte vågar spela fullt ut. Ja. Hur har de tagit till sig din ledarstil då? Jag vet inte. Hur har du känt? Är det så här tända ljus eller är det så här blickar som inte riktigt är med? Nej, men jag tror de tycker det är roligt. Jag tror det. Alltså, det är rolig ishockey att spela. Sen kan man ju se, om man inte riktigt vågar så kan det bli galet. Det vet jag ju också, så att det är mycket det där att våga när det står på och ligger och jämnt och sådana saker. Det är ju också det de måste lära sig. Det är ju, alla kan väl spela när man lägger med 3-4-1. Men det gäller ju liksom att spela när det är jämnt och när man ska ta ledningen och sådana saker. Så att där tror jag, det är där stor utmaning ligger, ledarskapet. Ja, sen av min erfarenhet i alla fall, när det kommer in en ny tränare, ett nytt system, så ett problem i början på säsongen, det brukar ju vara att få folk att kontinuerligt verkligen göra det som man sa att man skulle göra. Exakt. För det är lätt att falla tillbaka till gamla, särskilt om det inte går så bra. Nej, men det är så, när stressen faller på, egentligen är det där det hamnar, när stressen faller på, då är det lättare att gå tillbaka till gamla vanor egentligen. Och det är väl vårat jobb att vara konsekventa, om det är det du efterfrågar över tid, så att det inte blir en dag gör vi så här och nästa dag gör vi så här, utan konsekvent över tid är nyckeln för alla framstående organisationer inom idrott eller näringsliv egentligen. Man har konsekvent och kontinuitet över tid, så att, det är väl det vi ska skapa i Djurgården. Men hur ska du lyckas med det då? Får du stå med piskan? Envis. Nej. Eller morötter eller piska eller vad är det? Nej, men jag tror att det är roligt att spela med pucken. Så vill man, det är ju den drivkraften jag försöker liksom hitta, och det tycker de ju. Sen såklart att ju mer framgång man får, desto lättare är det att köpa in saker också. Men kan man bara se till prestationen och sådana saker, då blir det bra. Nu får ni börja borta. Tycker du det är bra eller dåligt? Oj, jag vet inte, man ska spela 26 borta matcher och 26 hemma matcher, så att det är väl både bra och dåligt. Det bra är ju att det är ett fullsatt Ejendal med Leksands supporter och allting, och lära sig att hantera den. Hade varit hemma på Hovet så har vi liksom alla med oss i ryggen. Här får vi ju kanske några emot oss, så att, men det ska man ju hantera, och det gäller just för oss att spela vårat spel under de här formerna. Det är väl det som är utmaningen då. Ja, och sen är det väl nästan klassisk, eftersom de är nykomlingar och tokbottentippade, så förväntas ju ni vinna på något vis. Jaha, det blir så. Ja, just det. Jag tror man har... De är ju jättebottentippade. Ja, jag har förstått att han fått många röster emot sig, Per. Men ja, vi får väl se. Vi ska ju spela. Jag tror att de ska spela sina 52 omgångar och vi ska spela våra 52 omgångar. Jag tror att de siktar på att vinna alla sina matcher. Och vi men siktar definitivt... Men det här är ju ändå första matchen liksom. Ja, men... Den sätter ju lite tonen sådär för hösten. Ja, det vet jag inte. Jag har ju tänkt att vinna den matchen, så att jag har tänkt att det ska bli bra. Han sa ju själv, Leksandstränaren där, att de behöver komma upp i tempo. Att de ligger efter i tempo. Ja. Att de lite har allsvenskt tempo fortfarande. Vad känner du att ni har för tempo då inför premiären? Vi har ett bra tempo. Jag vet inte vilket tempo det är. Men vi är ju intensiva och åker bra skridskor. Så att vi har ett bra tempo. Vi har väl ett kanske för bra tempo ibland också. Så att det går för fort. Men vi håller högt tempo. Hur kommer du, den här klassikerfrågan, hur kommer du med målvakterna? Är det 50-50 eller tar du beslut vecka till vecka? Det är det, alltså de tävlar om det. Sen har vi en plan för våra målvakter. Och det. Har ni som ett fast schema redan från start? Eller? Nej, utan de kommer tävla om det, och den som är bäst för dagen eller för veckan. Och sen finns det ju också, måste ta hänsyn till hur många matcher är veckan och sådana saker såklart också. Så vi har ju en plan, men den bästa kommer vi vilja ställa så ofta som möjligt. Men de har ju fått tävla om det, och båda har gjort det jäkligt bra på försäsongen. Så att det är nog ingen lätt val för oss i coachteamet att välja. Absolut inte, de har gjort det bra båda två, så det är kul. Jeff Tambelin är ju den som har gjort överlägset flest mål då. Är det något du är förvånad över, eller var det givet? Nej. Hur mål han gjort om jag räknar rätt? Det var givet. Jag är inte förvånad. Han är ju en målskytt och en hårt arbetande målskytt, som är bra för oss. Men absolut är det inte förvånande att han har gjort mest mål. Nej. Är det någon spelare som har förvånat under försäsongen då? På ett positivt sätt? Tagit något extra kliv? Nej, men det är ju de jag inte haft koll på. Jag har ju inte haft koll på de här unga grabbarna som varit i den här föreningen. Utan jag har ju varit hos en tidigare annan arbetsgivare, så jag har inte fullt koll. Men jag tycker att liksom
Veidemo, Davidsson, Bernat, alltså de tar ju jättebra kliv, alltså de hade jag inte jätte koll på. Men alltså jag har bättre koll på Peter Klund, Marcus Ljung och de här lite äldre spelarna som spelat i ligan ett tag. Så att, nej, men det är många. Ollas Mattsson har jag inte full koll på också, som har tagit kliv under försäsongen. Och Emil Johansson som jag kunde från HV och så här, men jag tycker också att tagit kliv. Så, det är många som man inte haft dunderkoll på innan, först man har börjat jobba med eller känna dem och sådär. Så det är flera. Sen kommer de ju fortsätta ta kliv, våra killar. Så att, det ska bli bra. Precis, nu har ni ju faktiskt ganska långt kvar till er match. Ni är utspridda den här premiäromgången. Ni har väl nästan, det blir en vecka. Ja, vi spelar på torsdag. Ja, det är nästan en vecka. Ja. Det är ju nästan en vecka. Ja. Vad gör ni fram till dess? Ja, vi ska ju liksom göra, vi har ju en verksamhet som vi bedriver hela år som ska göra våra spelare bättre. Men jag tänkte mer, vad slipar du på extra fram till dess? Ja, men träna på de här sakerna som är våran spelidé, våra spelsätt, det tränar vi på. Så att det är inget extra bara för att det liksom är... Nej, inget nytt liksom, vi kör på det vi är trygga i och vi ska bli bättre på det. De sakerna vi är bra på, inte liksom, vi kommer inte åka upp och försöka förstöra för Leksand eller förstöra för Malmö, de kommer inte ha oss, utan vi ska spela Djurgårdshockey och den hockeyn vi står för.